Ja, nu är jag tillbaka, eller har varit här en stund, vid Gullspångsälven, drygt 2 mil från Hova då. Idag släpper de mera vatten. Jag vet inte om det syns här, men på andra sidan där går ju så att säga strömfåran då. Dammen ligger ju högre upp där då. Men det är högre vattenstånd då, och även här inne då. Nu är jag på en jävligt bra gäddplats, där gäddra brukar stå. Jag har inte känt då än idag. Jag är väl här och provar lite flugor och jag testar den här bland annat som jag gjorde igår med den nya UV-lampan jag fick hem från Dekrik. Företaget Dekrik. Och det där tackfri UV-limmet. Ja, det är en variant av Leftys Deceiver. Ja, den rörde sig helt klockrent i vattnet. Inte så speciellt stor denna fluga, men gången är det ju viktigaste. Den är bara bunden på en 1-0 krok. Jag ska binda den på större. Nu vet jag. Jag sjönk med huvudet först. Ja. Det är ju tyngd i UV-limmet, blir ju naturligt. Så jag provar förstås någon, i och med att jag tror att gäddorna nu i det kalla vattnet vill ha stora gäddflugor mest då. Det är en fluga från Dave Lindsay som ligger där då. Helt i syntetfiber då, och rör sig ju fantastiskt dessa flugor. Nu har jag knyter på en, eller hakat på en typ tandemfluga jag gjorde i det var ett tag sedan i alla fall. Den där tror jag, jag vet sedan tidigare, jag har ju provfiskat med den. Nu rör det sig utmärkt. Bunden på en 4-0 krok fram till. Så är det typ en liten gäddtafs länkat till en extra krok bak till med lite glitter och ja, sådär. Så den ska bli kul att prova. Så har jag laddat min box här med mestadels egenbundna gäddflugor. I den här boxen har jag lite blandat, mestadels flugor jag har fått från Dave Lindsay då, i Skottland, ett gäddproffs. Det är en stor förebild. Fiskar med mitt klass 8 Sierra Sweep, aningen för vekspö för de större gäddflugorna, men går utmärkt för det lätta gäddfisket. Jag ska köpa ett klass 10 Big Daddy så småningom när jag har råd med det. Förmodligen kanske till lagom till september, oktober, höstfisket man då. Ja, och ja, det är en strålande dag idag med. Som håller på att åka ner i en bit ner här då. Här uppe är det så perfekt att sitta. För det djupnar ju ner till en ja, och här ute är en typen djupast, ja, 5 meter åtminstone. Så jädra storat här ute. Men jag är ju nybörjare på det här med gäddflugfiske. Så men jag lär mig. Det är kul. Strålande dag idag. Kallare i luften är det. Men som sagt, man klagar ju inte när man får se solen. Ja, snart är de på plats och det är full aktivitet här inne vid kanten här. För här vet jag, jag brukar alltid få dem här när det är milt och skönt i luften och aningen varmare i vattnet då naturligtvis. Så en vecka till skulle jag tro, så blir det genast mycket bättre. Ja, denna älv, man måste ju bara älska Gullspångsälven, det är ju så. Bara om man är ute och koppla av, det behöver inte vara fiske, men jag trivs ju alltid bäst med ett fiskespö med mig då. Känner mig lite oklädd annars. Jag går in en fåra där då.
Och här nu går det ju mycket abborre, så jag kommer flugfiska en hel del abborre här runt omkring då. Jag brukade ju smyga upp till Gullspångstrappan där bort, det är laxtrappan. Men där får man faktiskt inte fiska då. Men där är stora abborrarna rätt tätt på sommartid. Där vid bron där går det grymt stora abborre. Typ lite djupare och sådär då. Jag ska nog utforska älven lite mer i år än jag gjort tidigare och sådär och lära mig. Ja, nu ska jag prova att dra någon gäddfluga här utanför igen. Ha det så gott alla. Vi hörs. Hej.